Död. Den är längst bak, Ivy. Död. Det är en till där. Död. Död B. Nej. Ändå. Bokom. Så ja. Oj oj. Uppe. Höger OS. Lägg upp. Död. Död lång. Död banan. Han sitter i sandbags. Ja, ja. Det är en balle man. Död. Den är nedbörd. Död CV. Ja. Den backar av lite. Mid. Vill du sätta på? Ja. Död mid. En är B. Död. En är hoppade från bussen. Död igen. En är bara A för 50%. En är måste ut till. Till. Håller korta för dig. En är B. Död. En till död B. En till död B. Ja, den täckte ju jättemycket den. Bra. En default ligger den inte när du är märklig. Oj. På mot den. Var en default? Ja, det var en tidigare. Oj, ja, fan vad lätt. Fadda. Panikkillen. Du ville vara David. Ja. Rakt upp, höger. Okej. Okay. NOLL! Det är en till A. Japp, elevators. Nej, ingen såg det där. Men kuken, han har bomb. Okej, okay, då.